Är du sugen för då? Ja, det beror på vad jag erbjuder. Julgodis. Nätter. Russin. Skinka. Julkorv. Har du det? Fast jag vill inte ha prinskorv. Nej då. Dopp i grytan. Dopp i grytan, okej. Första advent då. Vad ska ni eller? Långlunch. Julbord. Dopp i grytan eller? God jul alla glada. God jul.